kulturen ska vara en dynamisk, utmanande och obunden kraft med yttrandefriheten som grund. Den kultur och de värderingar vi har i Sverige är markant bättre än de som präglar samhällena i andra delar. Flera åtgärder för att säkra konstnärers frihet. En del handlar om politik, en del handlar om juridik. Moderater är självklart att en armlängds avstånd ska råda mellan kulturens utövare och politiken. Att alla, oavsett bostadsort, bakgrund, funktionsnedsättning eller livssituation med funktionsnedsättning ska kunna vara fullt delaktig. Inte bara som besökare och åskådare utan även som utövare. Jag ställer mig bakom Kristdemokraternas reservation nummer 9 och står givetvis bakom vårt särskilda yttrande om klassikerlistan. Då hälsar jag dig välkommen Marianne Utterdal från Sjukvårdspartiet. Tack så mycket för att jag fick komma. Och du är regionråd för majoriteten idag i Region Värmland och ställer också upp nu som första namn för ert parti i valet i höst. Ja, det stämmer. Mm. Och idag ska vi ha fokus på kulturfrågorna, kulturpolitiken. Och det kanske inte är det vi förknippar med den högst prioriterade frågan kanske i en valrörelse. Så kanske inte, kan vi tycka då, generellt överhuvudtaget. Samtidigt så påverkar ju kulturfrågan och kulturpolitiken människor i vardagen och så i vår omgivning väldigt mycket. Mm. Och många har också ganska starka åsikter om kulturen. Vad är bra och dålig kultur och så vidare. Vad ska pengarna gå till och så. Men att det inte är så prioriterat trots allt och får ta så stor plats. Så hur tror du att varför kommer det sig, tror du? Vad finns det för utrymme att man kanske prioriterar det lite högre ifrån politiken? Jag tror att många tycker att ämnet är svårt. Och dessutom så tror jag att mycket av det som vi har vant oss vid att det där finns där och som vi faktiskt använder oss av. Att vi inte tänker riktigt på allt det som kultur. Och att det där finns tack vare att vi använder gemensamma resurser för det. Men sen är det ju som du säger att det väcker känslor och det finns otroligt mycket åsikter och samtidigt ska vi ha en fri kultur. Så det är ganska svårt att vara politiker i det ämnet. Mm. Just det. Finns det någon, nu är det ju också så, det är svårt inför ett val och sådär såklart, att vad ska man prioritera? Många gånger så lyssnar man in kanske också, hur ser det ut bland väljare, vad är prioriterat och så vidare. Men kan det finnas något utrymme trots allt? Jag tänker att det politiken pratar om brukar kunna bli viktigt för väljarna också. Mm. Och just det här att ändå skjutsa upp den lite grann, även om det är svårt. Ser du att det finns ändå något utrymme som sagt att lyfta den lite högre? Ja, det ser jag. Mm. För det första är det så att vi har jättestora utmaningar i samhället. Och vi tror ju i Sjukvårdspartiet att kulturen har en viktig roll för att möta många av de utmaningarna. Och det som vi fokuserar väldigt mycket på, det kanske inte är helt otippat, men sambandet mellan kultur, hälsa och bildning är för oss otroligt viktigt. Mm. Just det. Mm. Om du skulle definiera vad du eller ditt parti då, det sammanfaller väl troligen, men behöver inte göra. vad skulle ni säga är den viktigaste kulturpolitiska frågan? Ja, det är just hur kultur och hälsa och bildning hänger ihop. Mm. För vi menar att kulturen bidrar ju på så många sätt till att vi kan få må bra, uttrycka när vi inte mår bra, uttrycka både det ena och det andra. Och likadant demokratin. Det är ju så otroligt viktigt för demokratin och det vet vi väl och ser vi väl idag om vi inte har gjort det förut. Mm. Vad viktigt det är att få uttrycka sig fritt. Mm. Just det. Om vi kikar på, och just det här också med att uttrycka sig fritt och den fria kulturen är ju någonting som lyfts fram i ett par av Region Värmlands styrdokument. Mm. Dels finns det Värmlandsstrategin som är antagen som regional utvecklingsstrategi, ska gälla till 2040 och en ganska nyligen antagen kulturplan dessutom. Och där så kan man läsa då inom kulturområdet bland annat då att man från Region Värmland, man ska värna kulturens egen värde men också se till att kulturlivet kan samspela med och bidra till utvecklingen inom en rad och andra områden. Mm. Och här lyfts flertalet samhällsområden. Man pratar om samhällsplanering, integration och landsbygdsutveckling, besöksnäringen, utbildning och digitalisering, hälso- och sjukvård, närings- och tillväxtpolitiken.
Och ser vi också i kulturplanen så, så återkommer det här då, att man ser att kulturen är en resurs och samverkanspartner för andra samhälls- och politikområden. Men samtidigt då, kultur gör nytta för att den finns. Den finns inte för att vara nyttig då. Så de här två delarna lyfts ju fram i de här styrdokumenten. Och då kan vi också se, det kom en utredning för något år sedan från Myndigheten för kulturanalys som pratar om, eller de kommer fram till att det finns ett kanske för litet utrymme mellan politiken och kulturen, eller det konstnärliga innehållet. Då citerar jag här då att det äger rum en kulturpolitisk styrning som påverkar eller riskerar att påverka den konstnärliga friheten på ett negativt sätt. Alltså att man i ganska hög utsträckning från politiken, man förväntar sig att kulturlivet ska ha samhällseffekter på liksom andra områden på något vis då. Hur ser du på den liksom, ja, det går ju att benämna det som konflikt, men om vi ändå så här, å ena sidan egenvärdet, konstnärlig frihet, armlängds avstånd, och å andra sidan, om man ändå ser till de här skrivningarna i styrdokumenten också ifrån regionens sida då, förväntan om samhällseffekter på andra områden. Hur ser du på den liksom, det spänningsfältet där? Det är ju också en del av samhällsområdena, kan i mångt och mycket bli ideologiskt färgade ju i vad man vill åstadkomma där. För att reflektera kring det. Det är en stor fråga. Men, ja, det är verkligen ett sånt där område där man behöver reflektera, känner jag. Alltså det är, för det första, så jag har också tagit del av den här analysen som har gjorts. Och det är ju någonting som vi måste verkligen ta på allvar och prata mer om. Vad betyder det och vad innebär det? Och på samma sätt så behöver vi prata om vad menar vi med det som står i till exempel kulturplan och annat. För det kanske inte är så att det är för att vi förväntar oss det. Utan det kanske är för att vi motiverar till varför vi ska lägga skattemedel på de här områden. Mm. Det är ju ändå så att vi som politiker, vi är befolkningsföreträdare. Och det är befolkningen som avgör vad som är värdeskapande. Så är det ju. Och precis som jag var inne på förut, så många använder sig av och uttrycker och tar del av kultur utan att tänka på det. Men då behöver vi också motivera, vad är det som gör att vi tycker att kulturen är viktig? Sen finns det värdekonflikter i detta. Och de måste vi adressera och våga titta på. För det är också så att vi som politiker, det är ju vi som blir ifrågasatta. Om vi lägger pengar på något som befolkningen inte tycker är så värdeskapande. Mm. Eller om vi inte lägger pengar där man tycker att det borde vara värdeskapande. Och jag tänker att det skulle ju inte behöva vara så att de står emot varann. Om man är medveten om dem och pratar om det och kan liksom hitta en klok väg. Mm. Och det är det som är det svåra. Det är det som är det svåra. Och det är inte, alltså på väldigt många områden så tror jag att vi är ganska överens. Men det är när det kommer till vissa saker som det kan vara svårt att stå som politiker och förklara varför vi har tillåtit en viss, ta något exempel, en utsmyckning på en viss vägg för en viss kostnad. Hur kan vi använda skattemedel till det när vi har sådana utmaningar? Och det måste vi också ta på allvar. Så fortsatt diskussion om det tror jag vi behöver ha gemensamt då. Ja, precis. För ser du någon risk i, utifrån också vad den rapporten och utredningen säger? Jag tänker också utifrån att man inom regionen, man beviljar ju också bidrag till olika kulturorganisationer och sova kulturinstitutioner. Och att man kan söka projekt och så vidare. Och att det i vissa fall också finns vissa kriterier att ja, men, man vill se att man ska jobba mer kanske med så här, hållbar utveckling och jämställdhet och liksom de här som är goda värden liksom, för ett demokratiskt samhälle. Men att det som sagt, ser du någon risk i det? Att, som sagt, att det ändå riskerar den här innehållsstyrningen också? Ja, men det är klart. För hög utsträckning. Det är klart att det finns en risk i det. En risk som vi måste bli medvetna om och få mer insikt om. Och samtidigt så är vi ansvariga för hur vi använder skattemedlen. Så att ja, det finns risk åt fler håll. Samtidigt tänker jag att om det stora värdet som vi ser i kulturen för ett hälsosammare Värmland. Finns det om inte kulturen är fri? Är det kultur då ens?
Alltså man kan ju vända på det åt olika håll. Det här att ha en kulturpolitik i ett parti. Jag var inne lite på det, eller vi pratade lite om det inledningsvis, just det här att det sällan kanske hamnar högst på dagordningen och så. Men det ser också olika ut liksom hur man i ett parti ändå prioriterar att ha en kulturpolitik, en skarp kulturpolitik. Och idag, så vi lever någonstans i en tid där kulturen också utmanas på sina håll. Det finns ekonomiska nedskärningar. Och det finns också i delar av landet där man har sett en väldigt tydlig styrning av kulturens innehåll dessutom. Så, vilket ju blir en utmaning för den konstnärliga friheten. Hur liksom, ser ni vikten av att ha en skarp liksom, kulturpolitik så att det inte bara ses som något litet så här, vid sidan av område liksom, för er i partiet liksom, eller som, ja, ert politiska uppdrag? Vi har haft kulturen med alltid och vi har många i partiet som är väldigt alltså, kulturpolitiskt intresserade. Mm. Men vi ser också att vi både kan och vill utveckla den vidare. Mm. Det var därför det var roligt att komma hit och få den här intervjun idag. Men eftersom det är ganska naturligt att även om vi intresserar oss av alla regionpolitiska frågor så ligger ju hälsan hos befolkningen och sjukvård och omsorg högst hos oss. Och i det området så är kulturen superviktig och vi tycker att kulturen det är ju en resurs som vi borde se mer att den finns där att använda sig av. Och vi har ju till exempel beslutat om att vi ska låta kulturen få möta psykiatrin till exempel. Att vi ska ha fler som medarbetare som kan det här med konstnärligt uttryckande terapier. Vi tror att det är ett otroligt bra tillskott, ett komplement till den övriga vården vi har. Mm. Och istället för att bara stirra på brister och sådana saker. Mm. Och alltså, så därför så är det ju ett stort intresseområde för oss också. Men det är klart att alla verksamheter i dagens samhälle upplever nog att ja, pengarna räcker inte till. Vi är inte tillräckligt lyssnade på. Mm. Man förstår inte våra förutsättningar eller vad vi faktiskt behöver. Mm. Sen kan jag också tänka att någonstans kanske man kan diskutera det här mellan vad menar vi med att konsten ska vara fri? För mig och för sjukvårdspartiet så är det självklart att man ska ha fullständigt demokratiska rättigheter. Det är inte bara en rättighet, det är ju en folkbildning. Och att våra barn tidigt lär sig att få uttrycka sig fritt och faktiskt upptäcka vad man tänker och tycker också genom kulturellt utövande. Och sen också att bevara den kultur vi har och lära oss nya kulturer och mötas emellan. Så det handlar ju om relationer i min värld. Och väldigt mycket personlig utveckling. Och allt det måste ju vara hur fritt som helst. Men när det kommer till den gränsen vad vi köper in och sätter på våra gemensamt ägda lokaler. Där är jag inte riktigt lika övertygad om hur fritt. Mm. Alltså vad är det som ska vara fritt där? Mm. För det är ändå gemensamma skattemedel i lokaler som vi gemensamt ska vara i. Och då önskar man ju att vi hittar modeller. Det har vi till stort sett, men att vi ändå har modeller där det som hamnar då i utsmyckning till exempel eller så är sånt som majoriteten av dem som ska vistas i de lokalerna kommer att finna ett värde i. Mm. Det tycker jag också man måste våga titta på. Mm. Mm. Ja, det är spännande frågor i förhållande till det fria innehållet och så vidare om man uppdrar till någon och smycka i liksom offentlig miljö på något sätt. Ja, så, exakt. Mm. Och så där har man lite, särskilt om man vet att det här kommer det att hamna mycket pengar utifrån de riktlinjer vi har. Mm. Och så vet man inte hur det kommer att bli. Och då vet vi att vi möter befolkning som men hur kunde ni låta det ske för alla de pengarna? Mm. Och sen har vi inte pengar till det och det och det. Mm. Och det är svårt att svara på det som politiker. Ja. Och är det en politik, ja då är det ju faktiskt så att vi är befolkningsföreträdare i det. Du var inne lite grann på, du pratade om det här med liksom kulturen och kring att uttrycka sig och att det blir en
liksom, att genom kulturen kan man också uttrycka sig fritt liksom, ja. Som en del av ett demokratiskt samhälle. Så, är det någonting mer du skulle kunna, eller som du vill lägga till kring det, just med vilken roll som du ser att kulturen har i en demokrati? Utöver det här liksom, att det också det blir ett sätt att kunna fritt uttrycka sig. Ja, alltså jag är ju inte samma människa idag som jag var när jag var 20. Jag har utvecklat både min medvetenhet och mina åsikter och värderingar. Och så är det väl med oss de flesta. Mycket av det kanske har kommit genom kulturellt uttryckande. Alltså när man uttryckande metoder. Men när man ser och tar in saker som inte bara är logiskt. Utan man får intryck på många olika sätt. Och upplever hur människor uttrycker hur de upplever saker och ting. Mm. För om du och jag har helt skilda sätt att tänka eller fungera på. Så blir det ju lättare att förstå varandra om vi kan få uttrycka det med mer än ord. Mm. Sen är ord också konst. Mm. Mm. Om vi landar lite i Värmland specifikt och vårt län här, så ser ju förutsättningarna lite olika ut med liksom, inte minst kanske ekonomiska förutsättningar för kommunerna. Mm. Vad gäller då, alltså hur mycket kan man lägga på kultur liksom, ja. I den egna kommunen? Det ser inte likadant ut. Om du skulle beskriva hur du ser på regionens roll, givet de här olika förutsättningarna, just att säkerställa att hela Värmland kan ta del av ett varierat kulturutbud. Hur ser du på, vad är Region Värmlands roll i det? Ett av de mest använda orden som vi har i sjukvårdspartiet, det är nära. Vi vill att samhällets nyttigheter och utbud ska finnas, service och så vidare. Men också det vi kan liksom få uppleva och göra ska finnas nära befolkningen. Och då är det faktiskt väldigt viktigt för oss att även om vi tycker det är jätteviktigt med de här större institutionerna som vi har, så kan inte merparten av de gemensamma medlen gå dit. Utan vi behöver faktiskt se till att sprida det ut i länet. Det är ju inte bara för att det ska bli nära, utan det är också så att när det blir nära så har vi en större mångfald utav kultur. Det blir lättare att få utöva, att få ta del av det. Och alltså det berikar, tror jag, väldigt, väldigt mycket. Och jag vet att kultur- och bildningsnämnden nu den veckan som var fattade beslut om just något sånt här projekt. Och det, ibland kan det ju vara via de stora institutionerna som vi har satellitenheter ut eller som vi ser till att få fungera den vägen. Men det behöver också till alla de här, jag menar, initiativen kommer ju, och det är det bästa, att det kommer ifrån befolkningen och att vi då kan ta vara på det. Och det är ju kanske mycket mer än det man vanligtvis tänker på som kultur. Jag älskar ju teater och musik och sådana saker, men jag är också medlem i Gammelbilens vänner och det tycker jag är kultur. Mm. Mm. Och det ger gemenskap och folk uttrycker och pratar gamla minnen och skapar gemenskap. Mm. Så det är mycket som är kultur. Mm. Mm. Om du, så, eller ja, jag tänkte säga att du får reflektera fritt och det har du fått göra hela samtalet. men om vi pratar om liksom de lite stora dragen, det här med möjligheter och utmaningar för kulturpolitiken liksom lite framgent. Och kanske lite också att vi tittar i backspegeln och ser att vi har en pandemi bakom oss som påverkade kultursektorn väldigt mycket, väldigt kraftigt. Så. Men du skulle nämna någon utmaning och någon möjlighet om du liksom reflekterar kring det inom kulturområdet. Vad ser du där? Jag ser att även kulturen, liksom många andra, om vi nu ska kalla det verksamheter eller områden, där har vi en skuld idag som vi måste återställa. Även om vi jobbade på det bästa sättet vi kunde då, så behöver vi liksom fortsätta ta ansvar för det. Men jag tänker också att vi ska lära oss av just det här som du har pratat om. Och vi står ju inför nya hot. Och vad kan vi göra då? Både tillsammans och vad är det som vi behöver tänka nytt om för framtiden. Så. Mm. Sen är det ju, tänker jag också, den här demokratiska delen med hot mot
Hot mot demokratin helt enkelt. Hot mot desinformation och så här saker. Och spridande hat och rädslor. Jag tror att det kan påverka mer än vad vi många förstår. Och det behöver vi ta oss igenom. Och då tänker jag och reflekterar att det kan både vara ett jättestort hot mot kulturens fria uttryckssätt. Mm. Men det är också så att kulturen kanske är om vi ser värdet av det, så kanske kulturen är det som hjälper oss. Mm. Så kan det absolut vara. Du har ju benämnt lite så, du har ju pratat om det här med närheten, du har pratat kring hälsa och kultur och så. Men jag tänker om vi också konkretiserar bara som en avrundning på samtalet, så att om ni fortsatt finns i majoritet efter valet, och vad skulle ni då liksom ändå, vad vill du poängtera att det här skulle vi så vilja ha lite fokus på inom kulturområdet för Värmland då? Vad skulle det vara? Ja, för oss är det helt såklart kultur och hälsa. Mm. Hälsa för oss som individer, som medborgare, som samhälle, men också faktiskt kultur som hälsofrämjande och kompletterande metoder i hälso- och sjukvård och omsorg. Mm. Vi tror att det är något som är otroligt viktigt för oss, det är ju faktiskt hälsan hos våra barn och unga. Och där är ju kulturen kanon. Mm. Alltså den är ju så ovärderlig, så är det inte sant? Och just det här att man kan uttrycka det och använda den på så många olika sätt gör ju att ja, där behöver vi lägga fokus. Men också när det gäller våra allra äldsta, sköraste medmänniskor. Att kulturen kan ge mening och kraft och faktiskt också minska behovet av ett och annat orospiller, om man ska vara konkret. Mm. Och det är ju många av dem som har mycket av den här kompetensen med sig. Mm. Så varför ska man behöva sluta med det för att man blir gammal? Mm. Så att det är sådana saker som är viktigt för oss. Mm. Tack så jättemycket Marianne för att du kom hit. Tack ska du ha. Mm.